Alltså det finns ju vissa strategier man skulle kunna köra för att göra lättare mot typ om vi skulle köra Wall of Flesh direkt. Ja, vadå för några strategier? Det finns typ att precis, man bygger en bro. Jag brukar bygga en bro alltid. Och i slutet av, eller början av fighten liksom, så bygger man typ som en kant så man kan slänga massvis med bomber som sprängs. Ja. Jag hittar ett till hjärta, hur mycket liv har du? 120 har jag. Okej, jag kan spara hjärtat till dig då. Okej. Hur långt kvar har vi tills vi kommer ner dit? Jag ska se mappen. Ja, det är faktiskt ganska långt kvar. Ja. Det är väl nog bäst att möta de andra bossarna innan. Mm. Eller... Ja, alltså typ... Vilka är det då? Skeletron och Brain of Cthulhu blir det. Ja. Fast egentligen, i dungeonen... Vad finns det som man skulle behöva egentligen för Wall of Flesh där? Alltså det finns ju... Det är typ mest bara vapen. Armor finns nog inte riktigt där. För de, det är typ vapnen som jag alltid brukar ha. Ja. Är ju Mini Shark. Ja. Och det köper man gör någon. Ja. Tror jag. Just det, har vi ens plats för... Jag tror inte vi har fått den här, va? Nej. Kanske bygga ut huset skulle man börja göra. Ja, jag fortsätter att gräva lite då. För nästa boss borde väl vara Brain of Cthulhu i sådana fall. Ja. Ah. Och det är typ där kan vi i så fall crafta armor. Ja. Men när det gäller vapen så typ får vi bara sån minigun. Ja. Då har vi typ det vapnet liksom som är bra för den bossen. Ja, och Brain of Cthulhu är svår tycker jag. Ja. Helt ärligt skulle jag nästan säga att den är svårare än Wall of Flesh faktiskt. Aha. För att den bossen typ såhär teleporterar sig hela tiden. Ja, det gör den. Och så har den jättemånga små ögon typ. Mm. Och den brukar typ alltid teleportera så att liksom du står rakt i bossen när den kommer sen. Ja. Wall of Flesh då är liksom, tar man bara lugnt, står på avstånd och bara liksom skjuter och så klarar man det ganska enkelt. Ja, faktiskt. Så länge man har byggt en väldigt lång bro liksom. Så den liksom aldrig tar slut den bron. Då... Ja, då är det lugnt. Då är den faktiskt på sin ganska enkel. Jag tror senaste gången som vi körde, jag och Tara då. Ja. Så tror jag vår bro tog slut så vi flög så här. Nästan av vägen typ. Jag tror... Fast då brukar vi... Ja. Vi brukar ju säga också att man kan respawna och så då. Ja. Alltid teleportera tillbaka, men det kommer vi inte kunna göra nu. Nej. Men jag tror nog så att får vi bara en sån mini-körkan så tror jag faktiskt vi kan ta det. Ja, det var att de är väldigt dyra. Mm. Fattar inte varför inte... Jaha, är det för att... Det är för lite ljus. Nej, vänta, det är inga... Eller va? Jaha, oj. Det finns inga dörrar. Det är en kista, tror jag. Ja, den var tom. Jaha, det är därför de här husen funkar. Det är för att någon har satt dörrar på utsidan av de rummen. Ja. Så den räknas som att det finns dörrar in till huset. Aha. Här nere. Oj, jag kan spränga någonting här. Nej! det var en sån här detonation-grej. Ja. Jag tänkte ju att det är såklart att det är på safe distance. Varför skulle de göra... Varför gjorde de det nära? Ja, vill du ha... Ska jag ta Piece of Life Crystal eller vill du ha det? Du kan ta dem. Okej. Okay. Men ska vi prova det att vi gräver ner till Underworld och sen börjar vi på en bro och så kan vi se då? Ja, vi gräver ner. Jag tror, har vi bara massvis med granater och bomber så tror jag definitivt vi kan ta dem. Ja, annars så är det ändå last effort liksom. Mm. Granater gör ändå 60 damage, ja. Så. Aha. Jag har bomber också, men de skadar. De är lite, de tar ju sönder saker, va? Ja. Men granater, sprängs de direkt när de träffar honom, eller? Oh, det har jag dålig koll på faktiskt. Man får typ...
Man får bara typ tajma det liksom. Ja. Jag kan köpa bomber så kan jag bara smälla dem. Att jag har. Ja, jag har några också. Ska jag hälla? Ska jag göra det? Ja, gör det. Då, nu tror jag att jag ska stå på ett ganska safe distance i alla fall. Mm. Nej, den studsar tillbaka in i mitt hål där jag stod. Oh. Aj! Åh! Oh. 80 skada. Okej, okay, men det här går bra. Okej, okay, kör upp rep också då. Ska se, jag tror jag har lite rep. Ja, okay, bra. Och har jag dem där? 118 har jag. Jag kan köpa lite mer. Jag hittade en liten grotta här typ. Okej, okay. 4 rep kan du köpa. Vi kan stå så här. Ja, det är egentligen bara att kasta jättemånga samtidigt, ja. Kanske. Så man kan bara spamma dem. Okej, nu är mina bomber slut. Okej, det här var ganska långt faktiskt. Yep. Det är lava här nere. Jag ser lite lava där till höger om oss. Så då är vi ändå ganska nära. Finns det inte att man kan bygga saker av obsidian eller vad det är? Jo, jag tror det. Ja, lite det är typ en obsidian helmet eller något sånt. Ja, något sånt var det. Långt. Har du mer bombar? Ja, det är det. Okej, vill du fortsätta? Ja. Jag tänker upp en liten tid, så. Ja. Okej, här var den gjort. Eller, ja. Ja, okej, det vill bara fortsätta en tur. Ja. Jag har 118 till. Okej, okay. Precis. Det där är en boulder i alla fall, så att vi ser det. Mm, just det. Oj. Så ser man kan ta bort den. Där finns en kista ju. Okej, vänta. Var är knappen någonstans? Jag har det. Men va? Vi kan inte... Nej!